Håller vi på med egentligen? Vi bryter mönster. Ordentligt. Mike som fjärde övning. Håller ner i repsen lite grann. Ingen viker ner. Ja. Kom igen nu. Kom igen. Kom igen. Kom igen! Till! Vad hände idag egentligen? Ja, vad hände idag? Vad hände med? Tunga stångroddar. Lite maskinlats. Tunga hammerrod. Var på Vichy Mark som fjärde övning. Från ställning, men det var jävligt tungt. Och så sen avslutade vi med mitt latsdrag bakom huvudet. Utförandet var ju inte det bästa på många av övningarna. Utförandet var inte styrkeskolan kvalitet, men egentligen så, nu har jag inte sett filmerna, men oftast brukar det bara vara sista och kanske näst sista sättet där tekniken tummas på lite grann. Förutom kanske dina här med Robert Tomme som ja. De var under all kritik. Precis. Men det är ju lite så här, man måste arbeta ibland. Absolut. Någon gång kan man göra helt så här. Skjuta nivåerna och liksom pusha ribban högre. Nästa gång känns det viktigt och mer naturligt när man tar ut dem, när man håller i dem, man känner sig stark. Passet vi höll på i cirka 1,5 timmar idag, vilket är ungefär 40 minuter längre än vad jag brukar träna. Men vi går ju tre pass och vi körde riktigt tungt. Gurra var med och sporrade oss riktigt bra. Riktigt bra. Exet gör ju en otrolig insats med tanke på sina 3 månaders frånvaro från gymmet. Men även fast tekniken var
kan ha varit under all kritik på vissa övningar, så är det ändå, måste ju ändå säga att man måste ändå vara försiktig när man, precis, när man försöker lasta på sig. Precis, att det, absolut. Man ska ändå veta vad man gör när man lastar. Så är det. Mm. För det kan gå åt skogen, men vi är hela idag i alla fall. Det känns för exet. Tror du det känns för exet? Känns för exet. Det känns bra. Borta 3 månader från styrka, men det syns inte på vikterna. Ja, men här är bara på ryggen. Ja. Vissa övningar. Det andra är last. Tack och godnatt för idag. Ja, vad är det då? Jag får säga tröjan är ganska blöd. 82,9. 5,7. Vägen mera till 100. Mera vikt, mera mat, mera på vågen. Vi vet vägen att det håller upp. Plus.